Hej och välkomna! Idag ska vi lära oss hur man gör när man knackar dörr. Ett smart och roligt sätt att få personliga möten med människor. Vi ska få följa med Alexander och Mats som ska testa på den här metoden. Häng på! Alltså, vad fan ska vi säga? Ja, inte fan vet jag. Här vi kör. Ja, hejsan. Ja, vad vill ni? Det där gick väl lite sådär. Det är bra om man har ett budskap och att man bestämt sig för vad man vill säga före. Kanske att man redan utav har pratat igenom vem som ska säga vad och lite sådär. Då känner man sig trygg och då blir det mycket lättare. Hej, visste du att det är en av de viktigaste beslut som du någonsin har tagit i hela ditt liv? Det handlar om att ta ställning. Det handlar om sysselsättning för alla. Man kan inte bara tänka lokal. Nej, precis. Eller nationellt, eller inte ens regionalt. Det här handlar om så väldigt, väldigt mycket mer. Ett exempelvis, att ser man till den totala arbetslösheten i... Men vad fan? Det här är viktig information, för det är faktiskt så att alla människor har inte lika bra som vi har i Sverige. Alltså en del går inte att tala med ens. Det är alltid så när man är ute. Det här är tredje gången idag och fyra dörrar. Ja, vi går vidare, vi tar nästa. Där gick ju argumentationen igång direkt. Och det är jättebra att ha bra argument. Men glöm en liten detalj och det är bra att berätta vem man är och vart man kommer ifrån. För då känner människan som man möter i dörren sig också mycket tryggare. Hej! Hejsan! Hej! Mats Johansson heter jag. Hej. Kommer från Socialdemokraterna. Erik. Och Alexander Johansson, det är jag. Okay. Socialdemokraterna. Vi är ute och pratar om Europaparlamentsvalet som är den 7 juni. Ja, hade du tänkt på att rösta? Ja, jag har inte rösta, men... Ja, men vi har lite material här som du kanske kan fundera på. Om du har några frågor så kan du alltid kontakta oss. Ja, just det. Ja, just. Här har du lite grundläggande information om Socialdemokratin. Ja, just det. Här är Åsa, hon är en av våra kandidater. Jättebra. Som arbetar såhär, som inre arbetar. Mona Sahlin är vår partiledare och här kan du läsa om vilka saker som vi tycker är mest intressanta inför det här valet. Ja, precis som en av grejerna, våld mot kvinnor. Och här har vi en ungdomsorganisation, SSU, som våran ungdomsorganisation. Och du, då är kristen, så har vi broderskapsrörelsen också inom. Lite grann till dina kompisar också och hur man kan stödja Socialdemokraterna. Så kan du få en prenumeration på våran tidning. Ja. På en bok så att du kan läsa på det lite grann. Här har vi en affisch som du kan sätta upp, kanske i trappen eller på din egen väg om du tycker att den är bra. Tack så mycket. Jättebra. Och tack oss gärna om det är någonting som du undrar. Det är bra. Ja. Ja. Hej då. Hej då. Det är bra med entusiasm, det gillar vi. Men begränsa till ett budskap och ett material, det räcker. Se istället till att satsa på att ta in kontaktuppgifter på de som ni möter när ni är ute och knackar ur. Det går bra. Ja. Många trevliga människor. Bra respons. Ja, tycker det är kul. Hej! Hejsan. Mats Johansson, Socialdemokraterna. Fredrik. Alexander Johansson. Ja, hejsan. Vi är ute och pratar lite grann om det här med Europaparlamentet. Ja, hade du tänkt rösta? Ja, men absolut. Absolut. Ja, men jag läste nyss på DN. Det var en så intressant artikel där det stod om jordbruksstödet, vad det kostar. Jaha. Och hela den här flyttkarusellen med EU och det här med trafficking. Det är fruktansvärt alltså. Där man säljer kvinnorna hit och dit och... Jag menar, det kostar, och det är miljön. Alltså, vad tycker Susan egentligen? Miljön. Det är ju, vi måste ju försöka... Vet du, jag har en broschyr jag skulle vilja dela med mig av. Och här ska ni få se. Vi kommer tillbaka sen. Men, jag vill ju... Om ni stöter på människor som vill prata länge och har mycket frågor, ta och fråga dem om de vill låna ett hem- och hosbesök. Och så tar ni in kontaktuppgifter till dem och återkommer när ni har en dag då ni kan erbjuda en politiker som kommer hem till dem och pratar. Så får man prata mycket och länge. Jag tar den här. Jag tyckte du var lite väl på med pensionären där. Jag hade ingen susning om en kommission. Hej! Mats Johansson heter jag. Hej! Mitt namn är Alexander Johansson. Hej hej! Vi kommer från Socialdemokraterna och vi undrar, har ni tänkt på att rösta den 7 juni, för då har vi Europaparlamentsval. Och vi driver en politik som handlar om rättvisa.
rättvisa för alla som bor i Europa, inte bara för svenskarna. Och det är jätteviktigt. Har mamma och pappa pratat någonsin mer om Europaparlamentsvalet? Titta vad kul vi tar mest. Kanske jag får den här då. Ja, det är bra om man har bestämt i förväg vilka man vill nå. Försök att inte lägga tid på de som uppenbarligen inte har röstat på väldigt, väldigt lång tid. Hej, Bertil Kinnen heter jag. Hej. Ola Nilsson. Hej Fredrik. Vi kommer ifrån Socialdemokraterna och vi är ute och hälsar på folk och berättar lite grann om att det är Europaparlamentsval den 7 juli. Visste du om det? Ja, lite grann faktiskt. Jag är inte så insatt det här med. Vi vill ha ett rött Sverige och därför vill vi också ha ett rött Europa. Mm. Och det bygger på att man prioriterar välfärden för människor. Mm. Människors möjligheter i samhället. Och vi vill att det också ska omfatta européerna. Mm. Och inte bara vi. Mm. Och vi har en del material om vad vi tycker och tänker. Så om du är intresserad så kan du få den där. Ja. Skulle du kanske vara intresserad av att supporta Socialdemokraterna? Bli medlem eller komma på någon informationsmöte? Ja, det är inte omöjligt det. Yeah. Får väl se. Får fundera på det. Men då skulle jag behöva ta dina... Om det är okej med dig, ta ditt telefonnummer så jag kan ringa upp dig när vi har något möte. Ja, visst. Det kan jag ta. Varsågod. Ja, där satt den. Ett sista tips. Innan ni går ut och knackar dörr så kan ni affischera så att folk vet om att ni kommer i det bostadsområde eller den trappuppgång där ni har tänkt vara och knacka dörr. Nu finns det inga ursäkter längre. Ni börjar vara redo för det här. Det är många dörrar kvar att knacka. Ja, det är ju förstås bra att om man har rätt målgrupp att kör! Vänta, ska jag säga avslut också så du har fått så mycket? Ja, tack. Eller som så här, det är bra. Tja! Tjena! Vi kommer från Socialdemokraterna. Hej! Jag är den hurtiga uppsökaren och jag undrar, går det verkligen att filma i det här ljuset eller ska vi kanske vänta tills dörren är stängd igen? Om du bara stänger ytterdörren så går det alldeles utmärkt. Det kommer en kille i trappan.